Tjena, tjena. Nu är det dags att testa tuggummi. Wilgers Extra Watermelon Flavor. Vi ska testa Extra. Det företaget heter Extra. Det är tuggummi smak med smak av vattenmelon, ni ser. Mycket spännande. Och de har jag aldrig testat. Jag testade ju äpple och jag testade jordgubb, tror jag det var. Jag testade originellan. Inte jättespeciellt. Nu har jag öppnat här. Nu ska vi. Jag har en till förpackning där uppe sen. Ja. Nu ska vi se. Nu öppnar vi. Det är lite kul. Och de ser alltid så vita ut. De ser ut som medicin. Och jag brukar alltid att musta alltid ta extra tuggummi i bilen. Men det har man haft mycket med äpple. Ja, nu ska vi testa extra tuggummi. Watermelon smak. Nu kör vi. Skål. Skål, guys. Skål. Det här, alltså. En jättemycket smak av vattenmelon. Men man känner att det är vattenmelon. Jäklar vad gott. Jäklar. Det här var ingen dum smak. Oj, oj, oj. Vattenmelon. Watermelon flavor. Väldigt gott. Av alla extra tuggummi så tycker jag att det här är en etta plats. Hur mycket får den från 1 till 5? Den får 4,8 av 5. Det är godkänt. Vi godkänner här. 4,8 av 5 möjliga. Ja, jag rekommenderar att ni testar här. Inget socker, de är sockerfria. Men vattenmelon var det. Vattenmelon smak, det fanns det. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på detta testet. Och så säger jag gilla och kommentera och prenumerera sig på ringklockan och dela. Som ni alldeles säger ju, kommentera om ni vill att jag ses med extra tuggummi. Så ses vi. Hej hej.